Alternativ, komplementär och integrativ medicin inom cancervården är titeln av föreläsningen. Nu först till de första två begreppen, komplementär och alternativ medicin. Vad är det man menar när man säger de orden? Ja, det här är ett samlingsnamn för massa olika metoder som oftast inte finns tillgängliga inom ramen för den vanliga hälso- och sjukvården. Och för att underlätta lite och se vad man pratar om egentligen så har man delat in dem i tre stora grupper, nämligen så kallade mind-body therapies, kropp-själ-metoder som är akupunktur, massage, akupressur, yoga, mindfulness och så vidare. Sen är det naturpreparat. Det är substanser från naturen som tillförs kroppen på olika sätt, alltså olika piller, tabletter, suppar, injektioner, tier, omslag. Och tredje gruppen är alla andra. Och det där är ingen liten grupp. I den här tredje gruppen ingår till exempel traditionell kinesisk medicin, ayurvedisk medicin, antroposofisk medicin som är den europeiska varianten kan man säga av ett försök att skapa någon form av helhetssyn. Ett homeopati går dit, även kostförändringar hör till de övriga. Men vad är det då skillnaden mellan alternativ och komplementär medicin? Ja, så här, säg att en patient får en cancerdiagnos. Sjukhuset på onkologkliniken rekommenderar man operationsstrålningscytostatika och patienten säger nej tack, jag gör något annat. Och något annat är det oftast något av dem från de här tre stora områden, från KAM-området. Alltså kanske personen säger att jag börjar med yoga, jag åker till Mexiko på ett retreat, jag uppsöker en kinesisk läkare på stan och jag börjar med högdos vitamin C-injektioner. Då är det en användning istället för den vanliga cancerstandardbehandlingen, standardkonventionella vården. Så då sysslar patienten med alternativ medicin. Komplementär medicin använder man sig av om man säger okej, ni vill stråla, ge cytostatika, jag är med på det. Men jag börjar också på hos min yogalärare för att jag har svårt att sova. Jag kanske uppsöker en kinesisk doktor på stan och hör vad hon har att säga. Och jag börjar med gurkmejakapslar för det har, och grönt te, för det har jag läst funkar. Så patienter gör något utöver det som vi har rekommenderat parallellt. Men söker själv reda på det och gör det någon annanstans. Det har inte blivit erbjuden inom hälso- och sjukvården. Utan gör det på sidan om. Ofta är syftet också ett helt annat. Alternativmedicin är det ofta syfte att man tänker sig att man hoppas kunna göra det istället för cytostatika och så. Komplementär medicin är syftet ofta mycket mildare, att må lite bättre, tåla behandling bättre, förbättra oddsen och så. Användning, vad vet man om det? Ja, sen cirka 70-talet har man uppmärksammat forskningsmässigt att patienter gör något annat också och kallade det då för alternativ medicin. Och då var det cirka var fjärde cancerpatient som använde sig av något annat. Sen märkte man ganska snabbt att alternativ, det där ordet räcker inte och la till ordet komplementär och alternativ. För att just skilja på användningssyftet och användningssättet. Och man, på 70-80-talet trodde man att det där kommer försvinna. Folk kommer sluta göra det bara vi informerar om att det inte funkar. Men det var exakt motsatsen som hände. Nämligen på 90-talet var det var tredje cancerpatient som använde sig av något annat. Och här efter millennieskiftet är det cirka varannan cancerpatient. Och det här är från en metaanalys som bygger på data från Australien, Nordamerika, Nya Zeeland, Kanada och Europa. Så det här är inte Kina eller Indien.
För Europa är siffran också cirka var tredje cancerpatient gör något annat. Det här från en stor europeisk studie som publicerades 2005. För Skandinavien är siffran ungefär den också, beror alltid på vad man räknar in. Och för Sverige, konstigt nog också, hos oss är siffran cirka var fjärde till varannan cancerpatient gör något annat. Siffran var fjärde kommer från oss, från en forskningsgrupp på RCC, och varannan, cirka 50%, kommer från en bröstcancerstudie och en lungcancerstudie som publicerades 2011. Och det här är anmärkningsvärt, för att Sverige skiljer sig faktiskt åt i hur vi inom professionen hanterar området. Det är ovanligt att man i Sverige har tillgång till och får råd om komplementärmedicin inom hälso- och sjukvården. Det är mindre vanligt i Sverige än i andra länder. Och ändå verkar användningen vara ungefär i samma storleksordning. Så en slutsats är ju att det spelar ingen roll vad vi säger inom sjukvården, utan människor gör det ändå. Och nu ser ni att det finns lite plats till höger för något som man kallar för integrativ medicin. Jag antyder att det är ett begrepp som har formats mer och mer sedan 2000-talet. Och inom integrativ medicin är onkologin ledande internationellt. Integrativ medicin innebär att patienten får sin cancerdiagnos, förslag om behandling, cytostatika strålning, operation och så vidare. Men också råd om kombination med vissa CAM-metoder beroende på evidens, säkerhet, effektivitet. Och kanske blir föreslagen att vi ser att du har svårt att sova. Vi vet att mindfulness funkar mot sömnsvårigheter. Så vi har en grupp för mindfulness här på sjukhuset och föreslår dig att du är med. Dessutom har vi hört att du använder många olika preparat och du kan få en tid här med vår integrativ medicinskt intresserade onkolog som är duktig på naturpreparat, så kan ni gå igenom vad det är du tar och varför och vad som är säkert och vad som är bättre att pausa. Så då är det integrativ medicin som erbjuds. De första två förkortas sammanfattas också ofta som CAM, alltså komplementär alternativ medicin, och de andra två som KIM, komplementär integrativ medicin. Och den alternativa användningen, för att vara väldigt tydlig, den är sällsynt. Det är inte många patienter som tackar nej till konventionell behandling. Det vanligaste är den komplementära användningen. Och det är också där man har forskningsaktivitet och data på effektivitet och så vidare. I den alternativa användningen finns en del väldigt udda metoder och sånt där det faktiskt knappt finns någon forskning och systematiskt sätt hur man närmar sig frågan. Så förkortningen KIM är allt vanligare. Man har tittat på hemsidorna på National Cancer Comprehensive Cancer Centers i USA och jämfört hemsidorna från 2009 med dem från 2016. Av 45 Comprehensive Cancer Centers och ser att det finns ökande information om och erbjudande av akupunktur, meditation, yoga, massage, rådgivande samtal om kosttillskott, växtprodukter och så vidare. Och på 60% av de cancercentra erbjuds konsultationer med läkare om integrativ medicin. Så det här en växande impuls, en växande trend inom särskilt onkologin. På just ledande cancercentra. Nu går jag kort in på den studien, den enkätstudie som vi publicerade 2019 som vi gjorde på alla tre onkologkliniker, dåvarande tre onkologkliniker i Stockholm. Vi la ut en enkät i väntrummet som patienterna fyllde i. Och därifrån vet man att anledning för en kammanvändning är ofta att må fysiskt eller allmänt bättre eller själsligt bättre och för att stärka kroppens förmåga att bekämpa cancern.
mindre vanliga anledningar att använda sig till CAM är att lindra biverkningar om onkologisk behandling, bekämpa själva cancersjukdomen, att göra det för att det kan nog inte skada, för att lindra symptom och för att ha gjort allt. Och det här motsvarar också internationell forskning. Det är de vanligaste anledningarna att vända sig till någon metod från komplementärmedicinen. Och när vi frågade patienterna om de hade upplevt någon nytta och i så fall vilken sorts nytta, så var det mest framträdande att man mådde fysiskt eller själsligt bättre. Några tyckte att de hade färre biverkningar av onkologisk behandling, kroppen hade ökat sin förmåga att bekämpa cancer, färre cancersymptom, och väldigt få personer tyckte att själva cancertumören hade minskat till följd av den valda komplementärmedicinska behandlingen. Och det här skiftet från att börja med en komplementärmedicinsk behandling till att sen fortsätta med den av ett annat skäl, det är väldigt vanligt. Det är också känt från internationell forskning att man kanske börjar med yoga för att man behöver känna att man vill få bättre luft eller lugna ner andningen på något sätt. Men sen fortsätter man med yoga för att man har märkt att man sover bättre eller är smidigare i kroppen eller något sånt. Så det är väldigt vanligt att anledningen att börja med något är ofta en annan än anledning varför man fortsätter med någonting. 66% i vår enkät hade aldrig använt någon CAM-metod. 8% hade gjort det innan de fick en cancerdiagnos. Och 26%, alltså var fjärde, hade använt minst en CAM-metod efter att ha fått sin cancerdiagnos. Och vår forskningsfråga var ju hur många av patienterna som vi ser dagligen på en onkologisk mottagning måste vi tänka kring att de kanske använder en CAM-metod. Så det är cirka var fjärde. Men om det är så att man sitter på en bröstcancermottagning, har med kvinnor att göra, högre utbildade personer och yngre personer, så ökar sannolikheten att dessa använder sig av en CAM-metod. Så det är både en genusfråga och en utbildningsfråga och en åldersfråga. 10% av alla cancerpatienter och en tredjedel av de som använde sig av någon CAM-metod hade haft ett samtal kring någonting åt det hållet med sin vårdgivare, alltså onkolog, kontaktsjuksköterska eller onkolog. Så 2 av 3 som använde sig av någonting vet vi inte om att de gör det, utan det är en dold användning för oss inom professionen av väldigt många. De flesta patienter var ganska till mycket nöjda med med det de gjorde. Och var de inte det så slutade de med det. Vi fick mycket sådana fritextsvar. Och 2/3 av CAM-användarna och cirka varannan av icke-CAM-användarna tyckte att man på onkologkliniken borde kunna svara på frågor om CAM. Och man ungefär samma procent satser tyckte att vissa terapier, nämligen där det fanns bra evidens, borde erbjudas inom cancervården. Informationskällor var media, familj, vänner, nätet, någon terapeut. Och som sista informationskälla så var sjukvården. Så det är ju en ganska tråkig bild att vi inom sjukvården är den sista möjliga informationskällan för patienter kring deras användning av komplementärmedicin. Och här ser ni metoderna som patienterna, det är alltså Stockholmspatienter, vad de angav att de använde sig av i fallande ordning, alltså högst upp är vanligast. Och då är det vitaminer och mineraler allra vanligast, naturprodukter näst vanligast. Sen kom avslappning, massage och sen kom ändringar i kosthållningen utöver det som dietisten på onkologkliniken har rekommenderat. Alltså egna ändringar. Så alla de här tre angår ju
er som anordnar den här dagen väldigt mycket får ni säkert massa frågor om. Sen var det yoga, meditation, akupunktur, mindfulness och så vidare. KAM-utredningen, statens offentlig utredning, blev klar 2019 och publicerades då under ledning av Kjell Asplund, professor emeritus i intern medicin. Han tog det uppdraget precis efter att ha utredd Macchiarini-fallet. Och man kom fram att det behövs ett bättre underlag för välinformerade val för patienter. Att vi inom hälso- och sjukvården vet för lite om det hela. Att det borde ingå i våra vårdutbildningar. Alltså läkarlinjen, sjuksköterskeutbildningar, dietister, fysioterapeuter med flera. Och att det borde finnas databaser med obunden information om KAM. Det roliga är att det här hållet har vi jobbat sedan 2013 på Regionalt cancercentrum. Vi har gett ut en patientbroschyr som också går bra att använda av professionen med bra länkar. Ni ser att det ligger på hemsidan Samverkan, Regionala center i cancersamverkan. Vi har nu tagit fram en utbildning för professionen som kommer att ges minst 2 gånger om året, en 3 dagars utbildning. Om komplementär integrativ medicin för att främja en kunskapsbaserad dialog. Och här ser ni lärandemålen som jag klickar igenom lite snabbt här. Men det handlar om att kunna föra en dialog med patienter så att patienter vågar berätta vad de gör och att kunna ge råd, kunna ta reda på information. Upplägget är 2 dagars självstudie inom loppet av 5 veckor och en fysisk träff förhoppningsvis. Första kursstarten är 3 maj. Intresseanmälan är öppen. Och det är både inspelade föreläsningar, quiz, reflektionsuppgifter med mera. Det ligger här på hemsidan, SSC Samverkan, och där kan man anmäla sig. Sista anmälningsdagen är 31 mars och sen får man besked om man är antagen eller inte den 6 april. Några korta ord om evidensbaserad medicin. Medicinska beslut måste basera på 3 ben, nämligen klinisk professionens kunskap, patienternas värderingar och tillgång till bästa möjliga externa kunskap i form av systematisk forskning. Och det här är ingen mindre än David Sackett, alltså fadern av evidensbaserad medicin, som poängterar det. När man forskar om KAM så är det är samma metoder förstås som vanlig forskning. Men vanlig forskning börjar ofta med en molekyl. Man hittar biologiska mekanismer, fas 1, 2, 3 studier och sen blir preparaten godkända och går ut i klinisk praxis. För komplementärmedicinska metoder är det tvärtom. De har delvis funnits i tusentals år, så där bör man forska nerifrån och upp. Alltså förstå kontexten, paradigmen, filosofisk bakgrund, hur används det. Man behöver utvärdera säkerhet och sen kan man gå över till jämförande studier och kolla vilka substanser är det, vilka receptorer och så vidare. Så man forskar inte på annat sätt men ofta i en annan ordning i det här området. Det är klart det finns massa risker, naturligt är inte ofarligt, det finns direkta biverkningar, det finns interaktioner, särskilt är vi oroliga för det som onkologer, interaktioner med cytostatika med mera. Det finns direkta toxiska effekter som föroreningar i naturpreparat. Brist på dialogen med patienter är en risk, vet vi inte, så kanske vi tolkar stigande levervärden fel. Och sen kan ju hända också att patienter väljer skadliga, ineffektiva, onödiga terapier trots att det kanske finns effektiva behandlingar. Så dialogen är oerhört viktig och dialogen främjas av att vi kan mer om området. Det finns väldigt bra databaser som den här Natural Medicines där man kan kolla interaktioner, effektivitet. Den är inte öppen, den kommer man åt genom KI eller om man går den här kursen, den här KIM-utbildningen hos oss, så har man tillgång till den här i 1 års tid. Finns den här appen gratis att ladda ner från Memorial Sloan Kettering Cancer Center som heter About Herbs.
Där kan man till exempel ange turmeric som är gurkmeja och kommer fram till bra sammanfattningar både för hälso- och sjukvårdspersonal och patienter och kan skriva ut dem som handouts. Väldigt bra, snabba överblickar med alla kopplade artiklar till NAFCAM, Norska forskningscentrum, har en väldigt bra bas som heter CAM Cancer. Där går man in i evidence-based summaries och kan slå upp det mesta mellan himmel och jord. Mesta som man får frågor om. National Cancer Institute har väldigt bra sammanfattningar här om högdosvitamin C, medicinska svampar, aprikoskärnor, cannabis och så vidare. Det ligger en väldigt bra sammanfattning också om antioxidanter, klinisk forskning, cancer, förebyggande. Den frågan, var har man landat där med alla studier? Så det viktigaste att komma ihåg efter den här föreläsningen, skilj på alternativ, komplementär och integrativ medicin. Det är en väldig skillnad i användningssyfte och i hur man kan ta samtalet med patienter. Och patienter gör det. Det spelar ingen roll vad vi tycker. Så det spelar ingen roll. Det finns forskning, det finns evidens, det finns databaser att slå upp i. Och det behöver vi lära oss. De nästa generationers läkare och sjuksköterskor kommer att lära sig det på utbildningen. Det har inte vi gjort. Det är ett växande forskningsfält, alltså också växande evidens om effektivitet och säkerhet och risker. Använd de här produktobundna databaserna och hänvisa patienterna till dem. Stöd kollegor som är intresserade, som är extra utbildade. När de vill gå fortbildning, använd dem som en resurs. Pass på att läsa på när ni får frågor. Och använd det här på temadagar, German Club, som fortbildning. Och delta i kliniska studier som går på era enheter i just det här området. Och dokumentera single cases om något är annorlunda och patienten säger jag tror det var den här svampen. Dokumentera det åtminstone i journalen. Tack för mig.